Alvin, jag måste ha flygskola för dig här i GTA. Jag vet hur man flyger. Vet du hur man flyger bra då? Ja, bättre än dig säkert. Ja, flyg då. Nu är C1 väldigt bra. Men jag orkar inte flyga. Jag vill kolla på telefonen. Nästan in i vattnet. Tack för Alvin. Nej, du vill ha lyx din jävel. Jag vet, jag får finna på sidan. Men nu fick jag fel säte. Tack Alvin. Boom. Jonas. Albin! Kör du in? Varför backar du för? Albin, varför backar du? Nej, det är ju det fan inte. Jag parkerar ju här. Albin, vad fan backar du för? Jaha, Albin, okej, varför backar du? Ja. Jag backar Jonas. Det är ju vatten, men Albin, vänta. Vad fan? Ja, men Albin! Migo, du kommer heller. Alla är alltid på alla andra sidan. Jag skämtar, Albin. Jag vill att Jonas krockar. Ja. Jag är inte efterblir. Okej. Okay. Albin snoppebög. Ja, din snoppebög, exakt. Hey yo, what the fuck? Hur fan kör du? Fucking donkey. Albin krockar inte. Jag kör fan bättre än vad du gör, Jonas. Åh nej, du flyger fan inte bättre. Jag flyger Hydra 24/7, så jag tror inte det. Och kraschlandar är lätt som fan. Vadå kraschlandar? Jag är bättre än dig att flyga. Kör typ 124 på. Flyg nästa gång då. Okej, okay. Gärna för mig. Piss enkelt att flyga. Kör 124/7. Ibland krockar jag. Men det är bara för att jag gör tricks. Men med den här ska man inte göra tricks. Så det blir enkelt. Så Alvin, hur var din dag idag? Jag vet inte om jag tycker triangel. Ja, då hoppar du ut. Okej. Okay. Och jag bara flyger runt med hydran och trixar. Albin, har du champagne här bak? Nej, jag har ingen jävla champagne. Det här är smuggla plan, vad skulle du ha det för? Vi smugglar, jag måste ha lite kärlek med. Ja, eller kärlek. Vi måste också ha lite good times, you know. Kunde inte varit en asiatmassage här innan så skulle vi alla ta happy ending. Nej, thai-massage. Typ thai-massage. Det är så svårt att beställa thai-massage. Måste göra med det skulle vara nice. Varför thailändare? De är ju bögar. Va? Nej! Du är värre än Hitler om du krockar. Säg det igen, I dare you. Du är värre än Hitler. Ja, så är ni bad om det. Mm, jag drar. Åker jag upp eller ner? Upp. Neråt, lite neråt, sen uppåt, neråt, uppåt, neråt, uppåt, så att du är för rädd. Vi ska hitåt till den affären. Jävlar. Ska vi handla mat eller råna? Vi ska handla mat. Ja, med våra vattenpistoler. Jamen. Vi ska okay, sälja våra vi ska sälja allt vi ska sälja våra vattnet i våra vattenpistoler till människan. Vi ska sälja det i hans ansikte. Det är roadtrip nu. Ja, roadtrip. Visste ni att delfiner är de enda djuren som gillar att ha sex? Delfiner, ja. Hallå, visste ni att delfiner, när hanarna är könsmognat, går de i gäng och våldtar en massa honor? Visste ni? Ja, fortsätt. Visste ni att hitta till självmord med en water PPK? Visste ni att nattfjärilar vibrerar sina pungkulor för att gömma sig från flabben? What are you saying about? Visste ni att om man är efterbliven, då har man Hannes-syndrom? Visste ni att det är svårare att hitta en person med en IQ än med någon med 200 IQ? Ja. Visste ni att Albin är 95% gay och 5% homo? Shut the fuck up. Visste ni att vänta, vad var det nu igen? När vi borstar tänderna, det är enda gången vi tvättar våra ben. Vårat ben. Det är faktiskt sant. Visste ni att när vi tvättar röven så är det typ det enda gångerna vi tvättar våra största muskler. Är det muskler? På kroppen, ja. Visste ni att när en dator blir varm, då fryser den?
Visste ni att... visste ni att... Ja. Det är på Rebell Radio. Nej, men det ska vara tyst. Det ska vara tyst, men stäng av musiken. Åh, oh, fan. Jag har fucking barn så här bakom en ny tre. Visste ni att vi har... Ja. Fortsätt, fortsätt. Visste ni att man alltid slickar på insidan av sin mun? Visste ni att vi har fått 35 prenumeranter nu? Visste ni att vi har vaknat så många gånger och vi är fortfarande inte vana med det? Visste ni att, att atombomber var gjorda för att döda människor och förstöra hus och wipa? Nej. Visste ni att atombomben som sprängdes i Area 15 i USA sprängde faktiskt var byggt på en liten, liten gård med massa hus, växter, djur, dockor. Och när jag sprängde så är det väldigt... Så är det väldigt kär faktiskt. Säg du. Visste ni att det sprängdes ett kärnkraftverk i Ukraina och anledningen var för att någon tog sönder en stol? Jag har snöboll, jag tycker att använda den. Där är vi framme, jag vill ha kex såklart. Håll käften lilla bög. Du är för fan inte, du är för fan 13 år Albin, du kan inte ha öl. Det är fredag idag, jag vill ha kex såklart. Det är fredag. Jag vill ha öl. Ja just det, det är fredag, då kan du få öl och kex såklart. Ja men vi är snart framme här hörni. Yes, öl och kex såklart, vilken kombo. Yes, vi är snart framme. Hallå Jonas, först handlar vi normalt. Sen så bara att... Oh, yummy. Hallå, vi går längst bak och viskar. Vänta. Ja, vi. Vänta, jag ska bara köpa lite PS-en. Men hallå, vi går längst bak här och så viskar vi. Okej, ni kom, vi måste gå längst bak och viska. Kom, Albin. Jag ska bara... Inget... Idioter, okay. Kom! Kom! Ska vi ta allt gratis? Upp händerna! Upp händerna! Jag vet din barns blod! Skynda dig! Fucking skynda dig! Skynda dig! Upp händerna! Alltså... Spring! Fuck you! Du får ju för fan lugna ner dig! Men Jonas, du snart har du väl tillräckligt med klipp? Ja, jag har skitmycket klipp. Vårt liv i GTA. Nej, men det är ju fan inte ens nyår. Skit i, vi bara skjuter några. Men jag är inte där uppe ännu, chilla! Min motorcykel är så jävla lugn. Stopp, chilla! Nej, Albin! Albin, ställ! Jag går Albin. Snöboll! Va? Hur tar ni snöbollar? Aj, sluta, nu tar liv på riktigt. Pilen åt du tar fram en stickybomb, kastar den på marken och sen trycker du pilen åt vänster så tar du upp en snöboll och springer dig själv. Man måste göra det tyvärr. Där, okej. Okay, jag är längst upp. Ja. Det är bara, jag går Albin har lite och hajka. Vänta, jag kastar ner mig snabbt. Ställa skjut och synt Alvin. Nej jag ska inte, vi bara simma. Och jag ser! Tjena! Vi hajkar upp hela... Vi ska hajka hela vägen. Skjut inte! Vi ska hajka hela vägen. Ska vi ha en deathmatch i Paletto Bay sen? Jag suger på det men... Skjut mig inte Alvin. Men jag låter skopa. Nej men ändå, du kan träffa... Aj Alvin, du träffar mig. Sluta nu. Men jag låter skopa, legit. Ja men gör inte det. Du träffar mig. Va, gjorde jag? Ja, innan för fan. Okej, när ni är uppe här, då vill jag ha en deathmatch. Nej, inte här uppe. Men Alvin, inte sluta. Inte här uppe. Alvin, du träffar mig. Jag tänker hoppa ner. Han måste gå upp hela vägen. Men du tar helikoptern. Nej, men han spanade på vägen då. It's a long way. Alvin, skjut mig inte. Så. It's a long way to go. Kan du ge fan i mig? Jag är snart uppe, jag har hajkat hela vägen Alvin. Du kunde bara ta din lilla skitmotorcykel, men vi var tvungna att hajka. För bilen vad hände med bilen? Den klarar inte av det, så jag bara lämnar den ända där nere.
Ja, vi får väl... Oh, vi säger att bilen kostar 200 000. Hej Albin, jag är här uppe. Det är så kallt. Vänta, Albin, kolla, nu spånar du längre fram. Spånar du? Dör de inte. Albin, snälla. Du dör ju inte. Är vi samma CEO? Nej, jag vill inte! Oh. Albin, du hade fallskärm. Hur fan sämst är du? Albin. Jag vet, du försöker döda mig, Albin, eller? Albin, du är fan... Du försöker döda mig, nej! Mm, det var det går inte att träffa en. Jag vet, för att jag gör lite konstiga skills här. Okej, men stäng av kartan och så kör vi deathmatch i Paletto Bay.